2, 3. Hallå! Och välkommen till Randy M. Vi ska ha smoothie challenge. Och vi har samma ingredienser här vid, som inte ni ser, men alltså vi ska också ha en bra lott och sånt som ni ser. Så. Så har vi lite så här saft och sånt här ifall det blir. Så ska vi dra lott. Ja, men först ska vi veta vilka ingredienser. Ingredienserna då. Från goda ingredienserna är, har vi äppeljuice, har citron, vi har kolasås, chokladsås menar jag. Och bananer. Och boy också. Vad grundingredienser är. Fil. Och mjölk. Sill. Till och med lök. Sill eller ketchup. På Swedish. Hamburgdressing. Tacosås. Okej, ska vi dra basingredienserna då? Jag kan se kameran annars. Första då blir mjölk. Då fick jag fil. Så blir nog rätt så lagom. Ketchup. Ja. Hur mycket ska man ha? Ja, det bestämmer väl du. Ja, chokladsås. Vi får ta kolasås istället. En liten korv. Oj då. Det var inte så. Tjejer de kan. Ja, de vill ha ut korvarna igen. Det blir bra. Hallonsylt. Nej. Fan vad gott. Sill, lök, sill. Jag ville ha det för jag trodde du skulle få det. Ja, jag tar max 2. Det blir ett. Och så hänger man sådana bajsbrutar också. Där simmar fisken i mjölken. Jag gillar ju simma. Det här var dåligt. Tacosås. Ja! Det är helt okej ändå. Ja. Åh, oh, Simon. Vänta. Dressing. Faktiskt amerikansk. Det är som det är. Två lappar kvar. Oh boy. Nej. Då får jag säkert äppeljuicen. Lapp så tar jag den andra. Det ser ut som det ligger inälva. Äppeljuice. Banan. Så ser jag. Ja, det här tar vi mycket. Det här kan min kanin få. Jag satt tassen på. Det är 5 minuter. Nej. Ja, nu missar vi. Mixa lite till för att vänta tills sillen har brutit ner.
Som en äkta smoothie ska vara. Min ser faktiskt inte. Den luktar asgott. Nej, det gjorde den inte. Det luktar asgott. Det luktar toalett. Luktar det luktar gott. Åh, fy fan! Sådana här min är inte god heller. Ja. Man ska inte smaka innan barn. 2, 3. Ja, idag är den då den 16 oktober 2014. Och det här kommer då bli min död. Kom ihåg att jag vill bli, ni kan gärna få arva någonting. Men jag vill gärna bli begravd då någonstans, helst under marken. Ja, vi ses då nästa avsnitt av Randy Bam, då vi kommer förmodligen ta tandkräm och apelsinjuice. Hej då! Hallå allihopa! Grundigeri, deciliter. Fast jag tror vi blandar stort glasen. Nej, det är mitt glas. Ja, exakt. Striktare inte. Men klarar ju ingenting. Jag tror det är lingonsylt faktiskt. Då är det min domedag här. Det kliar på min fot. Ja! Yeah.